Sankta Maria kyrka började byggas runt år 1200 och under andra halvan av 1200-talet fick mittskeppet spetsbågsvalv vad det vet ännu finns kvar. Det nuvarande koret byggdes på 1400-talet och sidoskeppen förlängdes samtidigt för att bilda koromgången. Den 20 april 1648 störtade kyrkans torn samman i en storm och drog med sig kyrkans västra del. Man byggde då upp ett nytt tvärskepp i renässansstil samt mot slutet av 1600-talet ett nytt västtorn mot det som fanns kvar av det ursprungliga mittskeppet. Härifrån har tornväktaren varje natt uppsikt över staden. En tradition som startade vid mitten av 1700-talet och som fortfarande finns kvar. Vid varje kvart över blåser tornväktaren en gång i varje vädersträck. Vid halv blåser han två gånger, kvarti tre gånger och vid hel timma fyra gånger i varje väderstreck. Förr vaktade tornväktaren över staden hela natten och larmade vid brand eller annan fara. Numera startar han bevakningen klockan 21.15 och håller på fram till klockan ett. När kyrkan ursprungligen uppfördes på 1200-talet var det förmodligen en liten byggnad med plant tak och kyrkans mittskepp sträckte sig från dagens skortrappa till pelaren där predikstolen står idag. Det har skett många förändringar av kyrkan genom seklerna. I det nuvarande dopkapellet finns ett medeltida altarskåp tillverkad i målar och förgylld på 1400-talet, troligen i norra Tyskland. Under flera år hängde altarskåpet på Historiska museet i Lund men återbördades till Mariakyrkan vid en restaurering 1924. I altartavlans mitt ser vi Jesus och Maria. Mitt emellan dem är ett tomt fält där det kan ha suttit en figur, ett krucifix eller kanske ett siborium det vill säga en plats där man förvarade det välsignade brödet. Under Jesus och Maria syns de fyra kyrkofäderna Augustinus, Ambrosius, Hieronymus och Gregorius. Runt omkring i grupper om tre sitter de tolva apostlarna, men två av dem saknas. Altarskåpets underdel som också kallas för predella visar målningar av Jesu födelse, lidande, uppståndelse och himmelsvärd. I dopkapellet finns också en ljuskrona i gotisk stil från 1300-talet. Kronan ställdes ut på världsutställningen i Paris 1867 och deponerades sedan på Statens Historiska Museum i Stockholm. Vid restaureringen 1924 begärde kyrkoherden här att få tillbaka ljuskronan. Dopfunten i brons är tillverkad i Lübeck 1611. Nu vänder vi blickarna mot huvudkoret. Den stora altaruppsatsen i barockstil är utformad och tillverkad under första halvan av 1700-talet av bildhuggare Johan Järling. I mitten av uppsatsen ser vi en tavla över den första nattvarden. Tavlan visar 14 personer, Jesus, de tolv lärjungarna men även akademiritmästare Carl Mört från Lund som målade tavlan. Just under denna period tillträdde den skicklige målaren Mört en ny tjänst vid Lunds universitet som Kungliga akademins ritmästare. Och istället för att signera tavlan målade Mört in sig själv. Det är mannen till vänster på bilden. Koret och altartavlan flankeras av två större träskulpturer från 14 eller början av 1500-talet. Till vänster Jungfru Maria och till höger Johannes. Den senare stod tidigare som fattigbössa utanför kyrkan. Den röda färgen på Johannes mantel är original. I koromgången, alltså på baksidan av koret finns en målning som skildrar den heliga Dorotea som leder matyrdöden genom halshuggning på 300-talet. Predikstolen i Santa Maria kyrka tillhör en av Skånes mest förträffliga kyrkliga barockarbeten och är tillverkad av en konstnär med signaturen AS. Det finns en liknande predikstol av samma konstnär i Sankt kyrkan i Malmö. Ursprungligen stod predikstolen längre österut i långhuset men flyttades till sin nuvarande placering i samband med att kyrkan byggdes upp igen efter stormen 1648. På den nedre delen av predikstolen som är gjord av sandsten ser vi Moses som ser ut att bära upp predikstolen. Över predikstolen hänger en praktfull baldakin i trä, också den från början av 1600-talet. På baldakinen syns den danske kungen Christian monogram. Om vi går bakom predikstolen. I uppgången till predikstolen finns olika initialer inristade. Det påstås att det var elever från den intilliggande Latinskolan som en gång ristat in dessa märken. Mitt emot predikstolen hänger ett krucifix från 1500-talet. Krucifixet föreställer Jesus i själva dödsögonblicket och Kristusfiguren har både hår och skägg av riktigt människohår. Det påstås att Karl 12 lät utge ett påbud om att det skulle hänga ett krucifix mittemot predikstolen så att prästen påmindes om vad han talade om. Ytterligare ett krucifix finns i korvalvet. Detta hängde ursprungligen i Helikorskapellet och även om korset är från 1920-talet är själva kristusgestalten från 1500-talet. Här finns också en kvarvarande rest från den katolska tiden. Här i nordöstra valvbågen fanns ett altare kallat Heliga Lekamens altare och i skåpet här förvarades det invigda brödet inför nattvarden. Ett antal epitafium pryder kyrkans väggar, exempelvis detta som är över handelsmannen Lauritz Glödeson och visar förutom Lauritz själv även de båda hustrun han varit gift med samt deras barn. Och på denna tavla från 1656 ser vi rådmannen Lauritz Pedersen med hustrun Katarine Pedersdotter samt barn. Texten överst är på hebreiska och betyder ljus. Den rikt snidade orgelfasaden i Sankta Maria kyrka i Ystad tillverkades 1724 av bildhuggaren Johan Järling och har överst Karl XIIs namnchiffer. Johan Järling snidade även orgeläktaren som har ett skrank som pryds av vackra målningar med bibliska motiv. Dessa är skapade av Karl Mört. Längst bak i kyrkan finns på båda sidor om ingången så kallade kyrktagningsbänkar. Kvinnor som nyss fött barn ansågs för orena både till kropp och själ och fick därför till att börja med inte sitta tillsammans med den övriga församlingen. Först efter en tid blev hon välsignad av prästen och fick återplats plats i församlingens gemenskap. På den södra sidan under läktaren står det enkelt gråmålade så kallade Fiskarbänkarna från 1920-talet. Bänkarna var reserverade för fiskarna från revhusen. På motsatta sidan, där det idag finns en besökshörna, fanns tidigare så kallade dragonbänkar avsedda för dragonregementets personal.